till. Nu ska vi titta på de senaste tv-spelen som finns. I det där så finns det Xbox 360. Här har vi Nintendo Wii. Och så här har vi... Sverker. Var är PlayStation 3? Jag har inte köpt det. Har du inte köpt det? Varför har du inte gjort det? Ja, men jag hade ju inte råd av det. Spöke, det finns också en Slim som är billig. Varför köpte du inte det också? Men det är ändå också du. Jag hade inte råd med den. Okej, vi tänker nu prata om två stycken tv-spel istället.